När jag arbetar i ett system med resurspass kan jag markera vilka pass som ska vara resurspass via en checkbox inne på passet. När jag sparar och återvänder till schemat så ser jag att passet har bytt färg, vilket tydliggör att det är ett resurspass. När jag sedan behöver låna in personal för att bemanna ett ledigt pass väljer jag inlåningsläge och markerar det passet som jag vill boka. Schemat uppdateras då till att visa användare som kan lånas ut till passets enhet och som dessutom har ett resurspass med tid som överlappar det lediga passet. Jag kan därefter ta det lediga passet och dra det till den användare jag vill låna in. När jag bekräftar via kontrollfrågan försvinner den del av resurspasset som överlappar det lediga passet och användaren är istället bokad på det nya passet. Via den här symbolen kan jag se att användaren är inbokad som inlånad.